Den här dagen kommer att handla om WordPress Multisite. Och WordPress Multisite innebär att du helt enkelt förvandlar din WordPress-drivna sida, din vanliga WordPress-drivna sida, till att bli en sajt där massvis med sajter kan du se. Om vi tänker oss att vi har en sajt och så gör vi om våran WordPress så att den blir en WordPress multisite, då kan vi helt enkelt låta massvis med olika sajter husera på samma WordPress-installation. Det hela är mycket fiffigt. Vi introducerar då en ny användare. Som ni vet så tidigare så har ju den högsta användaren varit admin. Admin har ju varit den som har varit ansvarig för en sajt. Vi får nu en ny användare som vi kallar för superadmin. Och superadmin får då ansvar att hantera alla sajter i det här WordPress multisite. Det vi ska göra idag är att prata om vad multisite är för någonting, och sen så kommer vi att se hur vi kan få liv i multisite. Vi kommer att göra en installation av WordPress och sen så kommer vi att låta 3-4 stycken nya sajter se dagens ljus. Vi kommer bara använda en endaste WordPress-installation, och det är det som är själva kraften med WordPress Multisite. Du kan skapa en multisite och efter det så kan du skapa massvis med installationer, massvis med olika sajter helt enkelt, som alla ligger under en och samma WordPress, men det är det bara du som superadmin som känner till. Så, vi tar väl och sätter igång. Vad är då multisite för någonting? Jo, precis som jag sa så använder vi WordPress multisite för att kunna skapa massvis med nya sajter. Vi har bara en installation av WordPress, men ur den här installationen kan vi skapa massvis med nya sajter. Hur många som helst faktiskt. Alla sajter som finns i mitt WordPress multisite-nät, man brukar kalla det för ett multisite-nätverk eller ett WordPress-nätverk. Alla de här har sina egna virtuella instanser av WordPress. Det som skiljer dem åt är kanske framförallt två saker. Dels kommer varje sajt att få en hel drös med databastabeller. Allt sker bakom ytan, så är det inget vi behöver fundera på såklart. Allt kommer att snurra på som vanligt så att säga. Men vi kommer att få en drös olika databastabeller för varje ny sajt. Det är den ena grejen. Och den andra grejen är att under uploads-katalogen så kommer alla uploads som rör till sajten, ja, den tredje sajten till exempel, som vi gör, alla uploads som rör den sajten kommer att samlas på samma ställe så att säga. Utöver det så är det bara en endast WordPress-installation. Låt oss säga att vi har ett stort nätverk med 4000 sajter i. Om WordPress uppdateras så behöver vi bara uppdatera WordPress en gång istället för 4000 gånger. Varje server huserar en WordPress-installation, och den här WordPress-installationen kan i sin tur ha massvis med virtuella instanser av WordPress-sajter helt enkelt. Det kommer att klarna lite grann när vi gör det här på riktigt sen, för det ska vi göra. Så tabellerna i WordPress, de separeras helt enkelt så att varje sajt får sin egen WordPress-tabell. Eller sina egna WordPress-tabeller rättare sagt. Och i uploads-katalogen kommer vi att få flera stycken kataloger för varje sajt så att säga. Och då är det hela tiden ID:t på varje sajt som man använder som finger på vilken sajt saker och ting tillhör så att säga. Det finns många fördelar med att använda WordPress multisite. Kort och gott kan jag väl säga som så att om du ska ha mer än en WordPress-installation på en server så är WordPress multisite att föredra.
På webbkursservern exempelvis finns det ju massvis med WordPress-installationer, men det beror sig av den enkla anledningen på att en stor del är att lära sig hur man installerar WordPress Multisite. Ni kan med lätthet förvandla den WordPress-installation som ni har på era konton, förvandla den till en WordPress Multisite och dra fördelarna som finns därifrån. Med en WordPress Multisite så kan du dela teman, du kan dela plugins och kanske framförallt du kan dela användare. Så en användare kan vara user på sajt nummer 1, 4, 9 och 13 till exempel. Inga konstigheter. En bra grej med WordPress Multisite är att man kan köra WordPress Multisite i flera olika lägen så att säga. Vi kan köra den som en subdomän. Om vi äger domänen exempelvis example.com, så kan jag ha en WordPress-site på example.com och sen så kan jag göra en annan site.example.com som har en egen WordPress så att säga, fast bara virtuellt. Och sen så kan jag göra en nyheter.example.com och den har en egen instans. Så subdomäner innebär att jag gör olika domäner och under min huvuddomän, och där kan jag lägga WordPress Multisite. Jag kan också göra en variant där jag använder mig av underkataloger. Låt oss säga att jag äger namnet example.com. Då kan jag ha en WordPress-site under example.com, och surfar du till example.com/blogs så kommer det en annan site upp, och surfar jag till example.com/mysite då är det en tredje site som dyker upp där. Om jag vill kan jag skapa mig helt egna domäner. Jag kan inte skapa dem, jag behöver köpa dem först, men låt oss säga att jag har köpt ett par tre domännamn. Då kan jag i sådana fall låta till exempel mysite.com innehålla en WordPress, och sen så kan jag en annan virtuell WordPress-installation som man når via roligaklipp.se, och sen så kan jag ha en tredje som man når via seriösasaker.com eller något liknande. Så jag kan på olika sätt, antingen med subdomäner, med underkataloger eller med egna domäner, skapa var någonstans i världen som de här multisajterna ska vara nåbara ifrån. Före man sätter igång, tycker jag, med att göra sig sitt multisajtnätverk, så är det några små dokument som kan vara bra att fundera på först. Om du ska förändra din WordPress-site till att bli en WordPress-multisite, så kan det dessutom vara en bra idé att redan vid nyinstallation göra det här. Så när du skapar en ny installation av WordPress, redan då kan det vara en bra idé att slå på multisite. Det går att göra det efteråt, inga konstigt alls, men det kan vara en bra idé nämligen. Låt oss säga att du har en multisite som är, eller du har en sajt helt enkelt som är äldre än en månad. Jag tror 30 dagar brukar vara någorlunda riktmärket där. Så kan det bli problem nämligen. Låt oss säga att du har en underkatalog som du kallar för blogg. Och så har du gjort ett blogginlägg som har titeln blogg. Då kommer ju du nå det här inlägget via exempelvis example.com/blogg. Kommer du att nå den här sidan på, samtidigt som du gör en ny multisajtnätverk som du kallar för blogg. Ja, i sådana fall så är det ju två stycken, ja, dels har vi en sida som heter blogg och dels har vi en WordPress-sajt som heter blogg. Då kan det vara svårt att veta vilken av de här man liksom syftar på. Så det kan vara en bra idé att slå på multisajt när man gör en ny så att säga, om man nu har tänkt att använda sig av WordPress multisajt vill säga. Så där, när ni söker efter info om WordPress Multisite kommer ni säkerligen att stöta på WordPress My eller MU eller någonting sånt där.
Så det kan vara bra att veta vad WordPress MU är för någonting. Så tanken är den att före WordPress 3.0 tror jag det var. Före WordPress 3 så var WordPress ett separat paket och WordPress Multisite ett helt annat paket. Man gick till två olika ställen på internet liksom för att ladda ner de här två olika. Så WordPress MU eller WordPress MY eller vad man vill kalla det var helt enkelt en fork av WordPress. När det släpptes en ny version av WordPress så tog det någon månad eller två. Under tiden så satt gänget bakom WordPress MU och författade liksom sina implementationsändringar av WordPress så att det blev multisite av det så att säga och släppte det som ett separat paket. Det funkade ganska bra det här. Mycket teman funkade, en del teman funkade inte och så vidare. Men om ni stöter på WordPress MU så vet ni det att före WordPress 3.0 så var det då två stycken separata paket. Men som ni säkerligen anar, efter WordPress 3.0 så blandades de här. De mergedes ihop så WordPress och WordPress MY eller WordPress MU gick ihop och blev ett paket. Man lade till funktionaliteten som har med multisite att göra i WordPress. Så om du installerar WordPress idag, då har du fullt stöd för WordPress multisite. Multisiten är någonting som helt enkelt bara ingår i WordPress nu för tiden. Enda grejen är att man har inte aktiverat WordPress multisite. Så det kommer vi att göra här idag. Vi kommer att utgå ifrån en vanlig WordPress-installation. Och sen kommer vi att aktivera multisite-stödet för det. Och vad ni kommer att märka är att det är tämligen enkelt att sätta upp en WordPress multisite. Det är inte hemskt mycket krångligare än att skapa en WordPress-installation. Att skapa liksom 110 stycken WordPress-installationer, men det kommer vi till senare. Som vi nämnde lite här i början så finns det några olika typer av nätverk man kan göra. Ett nätverk är ju en samling av WordPress-sajter som alla använder sig av samma installation av WordPress. Vi kan ha domänbaserade eller sökvägsbaserade. Låt oss säga att jag äger domänen som heter example.com. Jag kan då göra underdomänerna alfa.example.com, beta.example.com och gamma.example.com. Tre stycken separata domäner som inte behöver något annat än, ja, faktiskt ingenting. Eftersom jag äger example.com så kan jag då skapa mig hur många subdomäner som helst. Jag säger till alla mina subdomäner att gå till den här IP-adressen för där hittar du vad du letar efter. Så jag kan göra mig med hjälp av domäner eller underdomäner skapa nya instanser av WordPress-installationerna där. Eller, som vi har varit inne på också, sökvägsbaserade. Om jag äger example.com så kan jag säga att om man surfar till example.com/alfa så kommer jag till en sajt. /beta en annan och /gamma en tredje sajt helt enkelt. En bra grej att veta är att på lite äldre installationer av WordPress så behövs en så kallad domänmappning. En domänmappning funkar på ungefär samma sätt som HTAccess gör, eller det bygger på HTAccess. Om ni kommer ihåg begreppet med permalänkar så använder permalänkar en fil som heter .htaccess för att liksom bestämma sig för vilken liksom sajt eller förlåt vilken bloggpost vi söker efter, för bloggposterna heter ju egentligen p lika med 138 till exempel, och vi kan då söka efter ett namn, vi kan surfa till ett visst namn istället, och den här mappningen mellan namnet och bloggpost-idet, den mappningen sker ju i WordPress helt enkelt.
När vi ska göra domänmappning, det vill säga om vi har skrivit in anna.se eller om vi har skrivit in bertil.se. Den domännamnsmappningen är en sak som WordPress hanterar. Och för att lösa det där så behövde man för ett plugin som hette någonting i stil med domain mapping. Och det pluginet är nu för tiden inbyggt i WordPress. Man behöver inte göra något extra för att kunna hantera flera olika domäner helt enkelt. Så med andra ord, det ni behöver veta är att det finns ingenting att tänka på även där. Sådär, nu i alla fall. Nu har det blivit dags att fundera på hur gör vi för att ändra en WordPress-sajt till att bli en WordPress-multisajt. Sådär. Så här börjar vi. Vi går in i wp-config och så skriver vi till en rad define wp allow multisite, true. Och någonstans i wp-config runt rad 83-84 så står det en rad normalt sett that's all, stop editing, happy blogging. Allting ovanför där kan vi så att säga skriva allt under den raden. Det hanterar WordPress och under den där raden så ska vi helst inte skriva några värden för det kan då krocka så att säga med WordPress egna värden. Men ovanför den raden så kan vi skriva, så lämpligast är att hitta den raden och lägga till våran text alldeles ovanför. Så där, vi börjar med att säga wp allow multisite, true. När vi har gjort det så surfar vi till våran sajt och märker att något har ändrats. Om vi går in under Tools och Network Setup så märker vi det att den här Network Setup, den finns ju inte normalt sett. Network Setup dyker nämligen upp om vi har skrivit wp allow multisite till true i vår wp-config. Så steg ett är att skriva in den där raden, för då dyker nämligen alternativet Network Setup upp under Tools-menyn. Sådär. När vi har fått möjligheten att trycka på den här knappen Network Multisite så, eller Network Setup, så vore det dumt att inte göra det. Så, när vi trycker på den knappen Network Setup så får vi en liten rekommendation. Alla plugins som vi har på våran sida, deaktivera dem. Plugins har den egenheten att de jättegärna ställer till med saker och ting, så för att inte behöva vara oroliga för att något dumt ska hända så helt sonika tar vi och stänger av alla plugins som vi har på våran sajt. Så vi börjar med att stänga av de här. Sen är vi färdiga med själva multisite-grejen, då kan vi slå på de pluggarna som vi behöver så att säga. Men vi börjar med att stänga av alla pluggar, det är säkrast helt enkelt. Sådär. Sen får vi fylla i lite information om vårat nya multisite-nätverk. Vi behöver skriva in en titel och en kontaktadress till den som vi ska kontakta när någonting går tok med vår WordPress multisite. I exemplen jag visar här förresten så har jag på en dator som heter Localhost. Jag kanske hört talas om den. På Localhost har jag gjort de här den här multisajten och tagit screenshotar därifrån, så eftersom det är just Localhost så kommer det att komma upp lite information att man kan inte göra exempelvis subdirectory installs och sånt där. Det hade jag inte tänkt att göra ändå, men det kan vara bra att veta att om ni gör det här på riktigt så får ni inte upp den här varningen. Det är bara just nu när jag kör på Localhost som jag får upp de här små varningarna. Sådär, slå på och konfigurera multisite var det. Två textrutor som man fyller i och trycker på install. Det var ju krångligt. Så som vi sa som tidigare så kan det bli strul om du använder subkataloger eller underkataloger för det här. Och anledningen är att när sajten är äldre än 30 dagar så finns det då risk att både en sida heter blogs och din nya sajt ska heta blogs. Så det kan ställa till med det.
Det är inget error. Har ni koll på läget så kan man, om man har installerat WordPress och inte gjort så hemskt mycket på den och inte skapat så mycket sidor, så är det inga konstigheter. Det är bara en varning liksom. Men det kan vara värt att tänka på att det kan ställa till problem alltså. Så där, vi tryckte på installknappen i bilden tidigare. Så, vad händer då? Vi får upp den här rutan. Två stycken textblock kommer upp. Det ena textblocket ska in i wp-config och det andra textblocket ska in i htaccess. Vi tar och kopierar det som finns i den första rutan. Och de raderna som finns i första rutan, de ska vi kopiera in i wp-config. Så vi har hittat raden, stop editing, och på ovanför den här raden så pastar vi helt sonika in de här raderna som WordPress sa åt oss att kopiera in. WP-allow och multisite true, den hade vi som tidigare, och sedan så har vi då fått in en 7-8 stycken nya rader. Och de raderna berättar lite grann om vilken typ av multisite-nätverk vi ska ha. Vi kan nämligen inte ändra oss. Om vi har gjort en subdomän så kan vi bara använda subdomän sajter. Om vi har gjort en subkatalog så kan vi bara skapa nya subkatalogsinstaller. Så vi kan inte ha vissa sajter som är domänbaserade och vissa sajter som är sökvägsbaserade. Vi kan inte blanda de två tyvärr. Men vi får välja den ena utav dem och så kör vi på det helt enkelt. Så bland de här raderna så står det då vilken typ av sajt vi har. Så det var de raderna som WordPress genererade åt oss. De raderna som vi har kopierat in i wp-config. Så då är vi klara med det. Nästa textblock var ju att vi skulle ta och kopiera in några rader till htaccess-filen. Så vi gör det också. Vi kopierar de raderna som stod och pastar in dem i htaccess-filen. När vi sen återvänder till WordPress så kommer WordPress att be oss att logga in igen. Så vi tar väl och loggar in igen helt enkelt och kommer hit. Plötsligt har vi fått lite nya menyer här. Vi har fått en ny sak uppe i menyn som heter My Sites, och klickar vi på knappen My Sites så dyker det helt sonika upp lite nyheter där. Så under My Sites så finns det då listat alla sajter vi har. Vi känner igen sen tidigare Multisite. Multisite var ju den sajt som vi hade från början så att säga. Den finns fortfarande kvar naturligtvis. Ingenting har hänt med den. Och alla menyer som vanligt finns där. Men vi har fått en ny. Och den här nya heter Network Admin. Under Network Admin så administrerar jag mitt multisite-nätverk. Under den menyn kan jag skapa nya sajter, tilldela användare till olika sajter. Jag kan installera teman och plugins och så vidare. Allt sånt gör jag under Network Admin. Network Admin hanteras av den här nya användaren som vi kallar för Superadmin. Och det är bara Superadmin som får lov att installera teman. Så om en person har en önskan om att få ett visst tema installerat, eller en person har en önskan om att kunna köra Elementor-pluginet, då får den personen be Superadmin om att installera det här temat eller den här pluginen och aktivera den så att man kan använda den på sin egen sajt. För en användare av en vanlig sajt i ett multinätverk får inte lov att installera teman. Det är Superadmin som via Network Admin får lov att göra det där. Så där, krångligare är det faktiskt inte. Så, med de raderna har vi faktiskt lyckats av att installera WordPress Multisite. Och förhoppningsvis så varken det brinner eller pyr någonstans. Och vi har helt sonika lyckats att installera WordPress Multisite. Så värre än så där är det faktiskt inte. Det är de raderna som man liksom
kopierar från WordPress och klistrar in i dels wp-config och dels hotxs-filen. Så det är inget annat än så. Och alla saker som vi ska göra, all konfiguration så att säga, det är två filer som vi ska ha in lite text i. Och det helt enkelt hjälper WordPress oss med att fixa till. Så på det sättet har vi installerat WordPress Multisite. Tack!